Du kan inte komma in där med vattenskoter och bakåtända kepsar och iPader och vad det nu kan bli för någonting. Det är inte Saltkråkan. Jag tycker Saltkråkan kan få fortsätta att vara en gemensamhetsskapande bild av Sverige. Men en som är lite breddad, en bild av Sverige som inte är så väldigt blond och blåögd. Vilket klimat. Jag kallar det för PK. Politiskt korrekt. Så att det har inte ett dugg med Saltkråkan att göra. Det må vara PK, politiskt korrekt. Men icke förty så tycker jag att det ligger någonting i att göra det. Det kanske finns barn med utländsk påbrå som kommer vara med. Det kanske kommer alltså det kanske lättas upp. Jo, det är storyn bättre. Mera lik verkligheten idag, ja. Om man ska göra en Saltkråka, då ska man visa svenskheten. Då ska man visa traditionerna. Men man kan ju se på den gamla serien om det är så att man skulle sakna den. Och det kan vara ganska roligt också att få jämföra två tidsåldrar. Det är en väldigt bra förebild för unga människor, Saltkråka. Ett socialt mönster som man kanske borde ha som förebild lite mer. Det som görs kommer inte bli någon obehaglig historia, det är jag ganska säker på. Man kommer att försöka behålla idyllen. Ja, det kommer aldrig bli bättre i vilket fall. Underbart att se dig. Ja, detsamma. Och konstatera att du är dig lik. Ja, fy fan. Du har inte ändrat uppfattning i mycket. Jo, ja, nej. Det är bra.